All on fire, Mike. Hallå allihopa, välkomna till Fire Mike, öppna paket. Fyrkantigt underbart paket har vi idag. Vi ska kolla vad det kan innehålla. Om vi nu kommer in i den här plasttjosan. Ska vi ner. Den ska då kunna komma in. Det då kommer in i det här paketet. Ja. Här har vi den snart. Där kom den. Nu ska vi se vad vi hittar. Grön och blå har vi i alla fall till början. Då ska vi se för den blåa. Såna stora. Jag ska se om jag hittar en ingång på den här skärkan någonstans, om de har gjort jäveln där redan. De har gjort det bra. Jag tar upp en sån här blå. Där kom den. Vi lägger undan. Jo, så här är de. Såna. Och det är lite knottriga på dem så att de ska ligga fint. De är faktiskt kylskåp, vad har de på plats, på, ja, om man nu har glasskivor. Kan man lägga en sån, bättre att hålla rent, krona inte runder eller någonting och de ska vara hygieniska och allting så att de ska samla en massa bakterier. Och jag fick vatten på Wish faktiskt. Man fick köpa då 4 stycken för 70 spänn. Så det var helt okej pris på dem. Men nu ska vi ta och stoppa in dem i kylen och testa, men jag slänger in en bild så ni får se hur de ser ut i alla fall. Så ser de ut när man lägger in det. Ni får ha det riktigt gott. Glöm inte att prenumerera min kanal. Tjingeling!